Jag heter Desiree Chalmers, bor i Göteborg och jag har ju RA, reumatoid artrit, seronegativ polyartrit, Bechterew, Sjögrens och MS, multipel skleros. Mig har det hjälpt med stress och speciellt alltså avslappning, för jag kunde inte slappna av. Att jag stannar, tänker först på mig själv, att jag, det här att man står där och trycker på de här, men det är min stund. Det är, och så tänker jag, aha, vänta lite. Där är någonting som jag inte tänkt på förut. Jaha, det sa jag, jo, jag ska göra det här. Och speciellt att man har coach också, som tillsammans med det här, det har ju underlättat väldigt mycket. För att där är det någon som lyssnar på andra sidan också. Inte bara att man känner sig att man är ensam i det här. Gå in, lär er om er själva.